Hej och välkommen! Nu är vi här igen. Ni såg nyss, vi gjorde en cool liten platta. Och så kanske ni såg, vi bultade dit en bränsletrycksregulator. Bra att ha. Den här bilen hade ju ingen från början. Plattan tyckte jag blev ganska bra faktiskt. Löser mitt största bekymmer med att jag är rädd att bryta av dem. Sen ser det ju lite mer enhetligt ut med alltihopa. Spolarna ser alltid så awkward ut när de bara sticker upp ur sidan och blocket på de här. Så att, i den här videon tänkte jag som sagt att vi ska fokusera på plattan, bränslesystemet och avgassystemet. Plattan är klar. Ja, som sagt, vi har tjuvstartat lite grann på bränslesystemet. Och avgassystemet är lite mer jobb än planerat. Mest för att vi kommer till det sen också. Men inte mycket jobb, det är bara mer än planerat. Så, bränslesystemet. Först och främst, bränsletrycksregulatorn är typ en... eller inte, det är inte typen, det är en HKS bränsletrycksregulator. Cool liten grej faktiskt. Jag känner att den är så här typ en Nuke eller Aeromotive eller något sån här helt bortkastad på den här bilen. Vem fan köper en bränsletrycksregulator för typ 3,500? Skärp det. Och egentligen är inte ens ute efter att kunna ställa trycket, för som sagt, vi jagar inte effekt, det är helt, det är meningslöst på den här bilen egentligen. Så att jag letade en som bara typ någon OEM med några gänganslutningar som jag kunde adaptera ifrån, men så hittade jag den här som kom med AN6-anslutningar, vilket är perfekt, för det är storleken vi köper allt. Men jag fick en liten platta, fick sitta här uppe, tyckte det blev ganska bra. Om vi kräller in under bilen, så kan vi kika på själva rörerna. Ha en liten skärkoppling som vi sätter direkt i röret då. Och sen med en adapter till en sån här adapter till gick och gick i AN fast i svart stål och kostar hälften så mycket. Så då är det bara att göra en liten AN-slangbit här därifrån. Nu ser jag har en koppling på den här redan, ingen slang. Så att det är väl lika bra att börja göra min favoritsak här och tillverka AN-slangar. Slang är så kul. Och sen då var jag riktigt duktig den här gången och köpte riktig etanolslang, sån jävla PTFE-slang. Sug balle. Och självklart köpte jag ju flit utav honom också dessutom. Så att nu är vi ju en slang kort, liksom förbannat här. Eller, jag köpte inte flit egentligen för min första plan. Problemet är att planer ändras. Nu räcker inte den här längre, så att... Så jag får beställa en bit till och tills vidare får vi hålla på med något annat. Faktum är att efter vi har gjort klart den här slangen som är här fram, då har vi fortfarande, vi måste byta pumpen och greja lite i bakkant av bilen också. Men problemet är att jag skulle vilja ställa ner bilen och dra fram den så jag kommer åt där bak, för att den är alldeles upp mot väggen nu. Så att jag måste få det här klart först så jag kan... Nästa steg, avgassystemet. Och om ni hade ögonen öppna för en liten stund sen så såg ni att jag tjuvstartade på det också. Och först och främst, originallandan är här. Det är lite för nära turbon för en bredband, så att vi ska lägga igen den. Problemet dock är att jag kopplade av downpipen. Trots att jag sa att jag inte skulle bygga om downpipen, så ja, nu bygger vi om downpipen tydligen. Den första biten här, den är jag fine med. Jag kommer inte ihåg om
den här downpipen är original till turbon eller om det är från en urquattro. Men jag är rätt säker på att den är 2,5 tum hela vägen i vanliga fall. Det var bara det att vi var tvungna att vrida den i underkant när vi byggde det här förra gången. Och som sagt, när jag byggde det här förra gången då... låt oss säga att jag har mer erfarenhet nu än vad jag hade då. Så att jag fick ont i själen av att titta på mitt gamla jobb. Så jag bara kapade bort det och tänkte fixa om det. Jag tar typ en halvtimme extra och kommer se så mycket bättre ut. Och så sätter jag V-band på grejerna istället för någon jävla hitta på skarv och skit. Så att... Men nu ska du hissa ner bilen och då är det den 2 februari och klockan är 15.04. Så då kan ju du visa klockan och datum när du hissar upp han igen. Och ta ut motorn eller någonting. Nej, inget ta ut motorn. Men jag hissar ner han fram så jag kanske kan rulla fram. Men nu menar jag fram. Du kommer ha glömt någonting. Nej. 2 februari 15.03. Ja, få se nu när han tar i marken. Står han på alla fyra. Ja. Helvete, och nu ska han inte hissa honom mer fram. Helvete vad låg han med. Brukar han vara såhär låg? Du kollar julhusen. Ja, han är fan såhär låg. Jävlar vad låg han. Ska du hissa han igen? 2 februari 15.06 upp igen. Det kan hända sen. I slutet av allt det här. När han startar och går och vi har kört han. Att vi hissar upp han igen. För att bygga om fjäderbenen fram. Men det är kanske. Varför ska vi? Du har något så här, i huvudet, jag måste göra något, jag måste bygga om, jag måste spendera allt jag äger på den här bilen som inte blir värd en krona mer. Men coils, det kostar typ 1500 spänn att bygga coils. Ja, det finns inga de här 5000 timmarna då? Nej, det går ju fort. Typ... Ja, men totalen. Ja, men totalen, där kan den här bilen har kostat dig 500 000. Nej, jo. Nej, max 200. Ja, nej, men vi får se, Micke måste visa kameran nästa gång, eller telefon, datum och tid. Sånt här är viktigt. Vi kan ju göra en sån här i och för sig också, i vanliga fall. Alltså, jag sa som sagt, det är den 2 februari idag när han filmar. Så kanske i juni, om ni har tur, att det här kommer upp på tuben. Nej, vet du vad? Det här är ju det som kommer upp härnäst till och med. Oj, ja, jag vet. Oj, har jag gjort bort mig? Ja, nu har du gjort bort dig. För nu är det nästa vecka, då kommer sista avsnittet av skiten. Det var lite kul när jag gjorde sådär, så var det ett år emellan. Det är inte bra, folk förväntar sig. Jag gillar, jag fick en kommentar förra gången också. Han bara, ja, skit, det behöver inte ni höra på. Ja, du kanske... Så, efter mycket om och men, då är downpipen som jag sa att jag inte skulle bygga om, är ombyggd och klar. Jag stod här och försökte få ner downpipen i bilen och ett återkommande problem
har varit att det går inte att få ner hela downpipen, eller gick inte att få ner hela downpipen med motorn helt i bilen, för det finns inte tillräckligt mycket plats mellan rombenet och ja, alla vinklar. Så att man alltid behövt lyfta ena sidan och sen snorkla innan. Och jag blev så jävligt less när jag höll på, så jag bara kapade av han under till. Och kikar man ner lite grann så har Landon fått nytt hem, och sen kan man precis se V-bandet där som håller ihop de två sektionerna med varandra. Får skruva löst det ut genom hjulhuset, men L-talet fortfarande 1000 gånger bättre än att lyfta på motorn för att få i och ur downpipen. Så att, väldigt bra, mycket nöjd. Till och med lindat i nytt avgasbandage. Så jävla duktig är vi. Så, vi har tändningshålla i pinnegreja. Vi har avgassystemgrejer med lambdasond. Vi har bränslesugrör fram och tillbaka. Nu rullar fram en bit, för att det sitter ju massa bränsledynga in under bakaxeln också som vi måste byta bort innan vi är riktigt klar med bränslebiten. Sen måste vi såklart ta oss ner i tanken och byta pumpen där i också. Jag ordar min här under bilen. Jag tänkte att vi ska... Ni får fan vänta tills jag är klar med det här på att se hur det blev, för det här var fan jobbigt. Men ni kan få se hur det var i alla fall ifrån början. Bränslet in i den här manicken, som är en tryckackumulator. Så den här skiten behöver vi inte längre, så vi ska rycka bort den här dungan. Passa på att byta filter medan vi är här. Och sen på tillförseln upp till motorn ska vi sätta en liten skärkoppling med en slanganslutning. Och sen skär vi av dem på andra sidan också. Snipp, snopp. Och byter ut dem hela vägen in i tanken. Problemet är att tillförseln som kommer ifrån tanken är en plastslang. Så jag måste bort med själva anslutningen på tanken. Ja, nu ser inte ni ens vart det är någonstans. Men... och sen returen, samma sak. Skär av han, sätt en skärkoppling med slanganslutning på båda sidor. Samma sak där sitter en slang på tanken som jag gärna skulle vilja bytt ut emot rätt slang. Så jag lägger mig väl och är obekväm med det ett tag. Och sen ska vi kika lite grann på typ gamla pumpen och nya pumpen och hur vi ska göra med det och grejer. För det är också inte bara med K1-grejer såklart. Jaha. Det här är första gången jag faktiskt plockar ut tanken i bilen. Trots hur länge jag har haft den och hur mycket jag har hållit på att dona och grejer. Anslutningarna som såg under till, kanske. Så det här är, kommer närmare, en bit som uppenbarligen inte tänkte... ja, den ville inte vara med längre. Så att... och den här anslutningen, den satt ju här på tanken, och den här biten av tanken är uppe inne i bilen, så det finns inte en chans att komma åt den med tanken i bilen, så att det var bara, ja. På returen är det redan en slanganslutning i rätt storlek. Andra sidan är det utvändig gänga på utsidan tanken, i M-gäng såklart, och... om ni har någonsin försökt leta upp grejer med M-gäng till sådana här bränslesystem, det finns inte. Går in på en hydraulverkstad eller någonting och börjar fråga om M-grejer, då blir det utkastat på andra sidan igen. Du kan ju få säkert M-gäng-adapter till någonting annat, men aldrig till slang. Så att, och det är tur. Så här har vi en adapter på en adapter. Sen med en slanganslutning, vilket lustigt nog den här biten med alla adaptrar i princip exakt lika lång som den här lilla biten som satt där, så att då vet jag att den här slangadapter-grejen kommer faktiskt hamna ganska perfekt på undersidan bilen. Nu fick jag tillbaka tanken till slut, och som ni ser, anslutningen sticker ut precis lagom. Och som går till och med i originalfästen, vet du. Alltså självklart har vi etanolbeständig slang hela vägen. Returen. Jag vet inte om ni ser, men den hade ju slanganslutning direkt på tanken. Så att det är slangen som kommer ut där. Samma sak där. Skäring med slanganslutning på originalrörarna bara.
Så blev det, och som sagt, jag tycker jag är jävligt nöjd med att jag kan använda alla originalfästena och allting för att hålla i slangarna, och de är liksom, de är inte slapp, och utan det, allting blir bara Här framför oss har vi en GST 450 pump, och det är en extremt vanlig eftermarknadspump, och om jag minns rätt så är den späckad för typ 500-600 etanolhäst eller något sånt där. Den är ju, ja, standardstorlek, right? Precis som man förväntar sig, eller hur? Här har vi en original K1-pump. Och ja, det är ju dels ett litet problem med att... hur vi ska få den, hur vi ska få den att sitta fast i hållaren och grejer, för att hållaren är ju dubbelt så stor som den behöver vara, men det är väl ett litet problem. Det stora problemet dock är att om vi kikar, så slanganslutning standard, inte slanganslutning utan en hel grunka, och gänga i pumpen är inte så ovanligt. Det vet jag ju, Bosch 044 har grejer också. Men den här lilla prylen, den här som ställer till problem. Så det här är en tryckdämpare. Problemet är väl inte själva dämparen i sig, utan problemet är den här anslutningen. Så bränslet kommer in här och sen ut här. Och här är gänga, vilket betyder att det är gänga in i tanken också. Så nu har vi samma problem som på utsidan tanken. Och det var bara ren tur att jag råkade ha alla grejer liggandes hemma sen gammalt. Lustigt nog så var det sen vi höll på med bränslesystemet på bussen. Men problemet till för att lösas, och lösas kommer vi göra förr eller senare. Jag vet bara inte riktigt hur just nu. Men om vi lägger undan det problemet så kan vi ju fokusera på det här problemet så länge. Så nu med tanken i bilen och allting under bilen klart, då är som sagt det enda som var kvar var pumpen. Och med, som sagt, jag är en slangklammerexpert här, så jag fick faktiskt pumpen att sitta fast ganska bra i originalhållaren. Jag kan till och med använda originalfiltret och alltihopa, vilket faktiskt är väldigt trevligt, för att den här har en liten... den har en udda upphängning. Det är bara en massa små gummipluppar som håller upp den, för att förmodligen för att original K1-pumpen inte skulle vibrera isär hela jävla bilen. Så jag slänger ner den här, men om ni kommer ihåg rätt så har vi ingenstans att sätta den här sidan. Original ner i tanken är gänga på. Men lyssna bara här. Jag trodde aldrig dagen skulle komma, men jag gick in på en hydraulverkstad. Fråga efter en M14 till 8 mm slang. Och sen han bara gick in och hämtade en och gav mig en. Visserligen så var det inte en 8 mm slang, det var en 10, men ändå, det är amazing. Det har aldrig hänt någonsin. Jag måste bara volda över den här på den, men det ska nog gå bra, för att det var 10 på pumpen och den gick ju på där, så att men i alla fall, Det vi satt ut med att göra i den här videon är klart. Tack för att ni tittade. Vi matar på. Jag måste bli klar med det här snart ändå. Så att det är bara att mala vidare.